Lyckliga gatan handlar om vad människor är beredda att göra för att hamna just där på Lyckliga gatan. Och få det här fina livet med de rätta sociala kontakterna och de rätta möblerna och den tjusiga adressen. Min erfarenhet är att människor är beredda att göra precis vad som helst för att bli accepterade och för att få ett lyckligt liv. Det är en ganska våldsam bok det här och ganska sorglig faktiskt också. För första gången var det riktigt svårt att skriva vissa scener just för att de var så jobbiga, så rent tekniskt så våldsamma. Jag vände mig faktiskt till Amnesty Internationals kunskapsbank kring tortyrmetoder för att kunna gestalta de scenerna, för att ta reda på vad människor är beredda att göra mot varandra faktiskt, och det är ju helt gränslöst. Så det är en rätt otäck bok på många sätt. Jag försöker ju alltid ha en undertext som går igen i de olika handlingarna i boken, dels i kriminalhistorien, också i Annika Bengtssons privatliv. Annars tycker jag inte riktigt det är någon idé att hålla på och skriva om att hon äter middag med barnen och så. Men om undertexten handlar om samma sak som kriminalhistorien, så får man så att säga en dubbel effekt av det jag vill säga. Och det jag vill utforska i den här boken, det är just människors behov av social acceptans, ett lyckligt liv, ett framgångsrikt liv och en perfekt tillvaro.